Jag har blivit ombedd att plocka upp två tjejer, Nicole och Maria. Heter du? Johnny. Jordnära natur och kultur, en ekofond. Kant. Bokföringsbrott, penningtvätt. Det är lite för många miljoner som passerar genom företag. Vi har fått tillökning i familjen. Vi ger dem en applåd och välkomna. Vi behöver få in någon princip. Du ska observera och samla information i tid. De är så jävla konstiga. Konstiga? Det är nog fel på det här stället. Jag tror att det är på våra andra grejer där inne också. Det är jävligt märkliga saker. Som vadå? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag fick gräva en grav till exempel. Till vem då? Just det, men det är fortfarande tom. Det tog väldigt lång tid för mig att hitta de här tjejerna. Jag tror att om vi inte agerar nu, då är allt det här förgäves. Oh, listen to my story. Dear friends, we are gathered here because we have so much in common. John Lewis. Hello, Shane. Little Omi White. Starting today, we are going to build this new future. He promised her money and other fine things. Oh, listen to my story. For the power and the strength that runs in our blood and grows in our soil. Little Omi White.